Det är höger alltså. Höger igen? Ja. Det kan inte vara mycket nu. Den där då? Nej, det är långt höger. Alltså det är typ 3 meter upp och höger. 3 meter? Till, alltså snälla, då är det fel på din kikare. Nej, jag ser ju här. Det tog ju vallen bakom. Ja, men det kan inte vara 3 meter. Jag har ju kalibrerat siktet. Tjenare, grabbar. Men tjenare, Micke. Ja, men tjenare. Jaha, vart har du tårna, grabbarna? Är de sen som vanligt? Ja, de kom när som helst. Fy fan. Fy fan taggad jag är. Alltså. Ja, är du taggad, Micke? Alltså, jag kunde typ inte sova igår kväll. Alltså. Visst nervös inför jakten. Ja, jag och jag är så jävla taggad. Jo, men visst. Men så kan det ju vara med. Men, eller vad fan, det är lika bra att berätta hur det ligger till. Vet ni hur många älgar vi blivit tilldelade i år då? Nej, fick vi många. Har blivit det 10 eller fler? En. Vänta, en? Alltså, sa du en älg? En älg, alltså driver du med oss? Vi fick en kalv! Den sämsta jävla utdelning jag någonsin har varit med om. Alltså, nej, det är samma skit för oss. 2 kalv ja, men, fick vi. Käften nu, Anders. Vi har ett litet möte här. Vad står du och säger, Micke? En kalv på hela vårt jaktlag. Alltså, seriöst. Exakt. Alltså, är det ett skämt? Är det 1 april det här? Eller? Nej, hörni. Det är sant. Det är så det är. Jag är ledsen, Leif. Herregud. Tyvärr, alltså. Jag är hemskt ledsen, Leif. Leif. Fuckers. Leif. Hörru. Hörru. Leif. För fan. Hörru. Hey! Leif. Leif. Hörru. Leif. Du räckte. Hey! För dig själv. För fan. Va? Är det någon liten sosse nu nere i Stockholm som har suttit på sitt lilla rövhål och bestämt det här, eller? Micke, för fan, vi måste ju kunna ringa någon. Jag har försökt med det, men nu är det som det är och det går inte att göra något åt det. Så nu, jag sorry. Förbannat! Det fanns man ska ta flyttlasse och sticka från här kommunistlandet. Jag flyttar till Finland snart. Leif. Ja, men vadå? Det går inte att bo här. Va? Det går inte att bedriva viltvård. Det är när det är någon matematiker nere i riksdagen som sitter och knappar på datorn. Res med mig, Stina, i en rådbåt till Kina. Det går så lagom. Dit får jag gott om för att hålla din hand. Det kommer att ordna sig på något sätt, Leif. Ordna sig. Har du tittat in i vår kyl och frys de senaste månaderna? Va? Det är lika tomt där som det är på vårt sparkonto, Billy. Och sen när de drog in A-kassan på det också, det är verkligen perfekt. Vilken timing. Wow, vilket roligt liv jag har. Jag njuter varje sekund. Allt går som på räls nu. Ja, det är väl till att palla potatis igen då. Ja, aldrig i mitt liv. Alltså nu har jag haft skörbjugg 2 vintrar i rad. Jag tänker inte ha det en vinter till. Aldrig. Så är det bara. Jag tänker inte äta potatis i år. Nej. Vad ska vi göra då? Det var det vad Anders sa. Det stryker runt någon älgko på sand. Kanske borde åka dit och slänga ett litet getöga. Va? Alltså, nej, vi kan inte köra igång och tjuvjaga igen om det är det du tänker. Alltså, det får vi inte. Snälla, får och får. Nej, det kanske man inte får. Men om inte vi fyller upp våra jävla förråd inför vintern här, Bill, då dör vi. Vi svälter ihjäl. Är det kanske det du vill att jag ska dö? Men, är det nej, herregud. Men alltså, du minns kanske att det gick ganska dåligt för oss senast vi tjuvsköt någonting. Ja, jag skiter väl i det, Bill. Det går roligt ibland, så är det. Men det spelar ingen roll just nu för att lagen har ingen nöd. Det kommer inte komma någon magisk trollkarl som du gör på dina datorspel och fylla upp i kylen och frysen, så är det. Man gör det själv. Oj, vänta.
Vad fan håller du på med? Vad snackar du? Ja, vad jag snackar om? Du slog för fan upp bildörren i min jävla bil. Ja, vad spelar det för roll? Jag såg inte. Ja, vad spelar det för roll? Vad fan tror du det kommer kosta att lacka om det här då? Den här listen är inte gratis. Skojar du, Leif? Vad fan är du dum i huvudet? Det kommer inte påverka värdet på din bil direkt. Det är en fucking jävla rishög, för fan. Rishög? Ja, det är rishög. Jaha, men du, då kanske det inte skulle påverka värdet på din bil ifall jag slår upp dörren. Det är du fan i. Nej, jag ska sälja bilen. Jag vill inte ha en jävla märke på den. Okay. Ja, men vi kan ju bara slå upp min dörr här då. Ska vi göra det? Lägg av! Va? Det ser kul, Tony. Nej, ge fan! Ska jag slå upp den? Du, nej, jag ringer polisen. Mm. Så kan de komma hit så kan vi snacka om den här jävla rishögen med dem. Om att det är körförbud på den. Att den är obesiktigad. Ni har väl inte ens försäkring på den, va? Det har väl inte råd med, grabbarna. Eller? Vad säger du? Släpp det bara, Leif. Det är inte värt det. Eller? Ska vi ringa hit dem? Fy fan vad jag kan reta med gallfeber på dig, alltså. Ja, var försiktig där nu. Vad fan, du kan ju lyssna, Leif. Ja? Duktig idiot. Fan, bra jobbat, Leif. Alltså, du kan ju kontrollera dina känslor om du vill. Snyggt. Alltså seriöst, är det inte skönt att bara släppa en sån här sak? Käften. Ska den där jävla Stockholmsnollan få se? Vad gör du? Nej, för fan! Yes! Vad fan gör du? Du är ju helt jävla störd! Du har ju tappat det, herre jävlar! Det är måndag morgon och mitt huvud känns så tomt. Jag sa just det att det är måndag morgon och mitt huvud känns så tomt. När jag sitter här med ett glas grapefruit juice sjungande the grace hankling blues. Min fru har rest till Mölle by the sea. Hon for för 14 dagar sen och jag kände mig så fri. Oh, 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 oh boy. Sjungande the grace hankling blues. Leif. Kolla. Fuck. Ska du inte skjuta hon? Det är för nära bebyggelse. Folk skulle höra er världsmännen, vet du. Det är alldeles för riskabelt. Ja, det är fan sant, Leif. Det är klokt beslut. Jag tycker vi ska se det här som ett tecken. Och sticka bort till Andersson. Palla lite potatis istället. Eller? Kör på den. Kör på den? Kör på fanskapet. Men vad fan, är du galen? Jag tänker inte köra på den. Det är ju livsfarligt, aldrig. Lägg av nu. Farfar sa det. Kör man på bakbenen så är det lugnt. Ja. Kom igen, alltså, kör aldrig. Billy. Ja, då du får göra det i så fall. För jag gör det inte. Gud, det är du som sitter vid sidratshelvete. Vad fan, Leif. Vad säger du? Ska jag köra? Kör innan hon springer härifrån. Ja. Kom igen nu för fan, Billy. Ja, kör. Ja, okej, herregud. Kom igen, kör! Inte! På bakbenen! Bakbenen, Billy! Fuck! Stopp! Kom igen! Tre dagar utan redligt protein i magsäcken.
Jag hade nästan glömt hur fan det var mätt. Vad tycker du om smaken? Alltså... Smaken? Mm. Ja, det är gott. Eller vadå? Men... smakar inte lite skumt? På något sätt. Alltså, det är någon skumsmak. Men, alltså, om du tycker det här smakar skumt... Seriöst, då får vi för fan ringa hit ambulansen för att åka ner och kolla upp smaklökarna på det. Det är älgkött, billigt. Alltså... Det blir inte finare kött än så här. Ja, måste väl begripa. Ja, det var Leif mitt i maten. Tjena, Micke. En påkörd älg. Jaha, okej. Okay. Jaha. Det var som fan. Ja, det är inte långt härifrån så vi får komma upp. Ja. Hej. Vad sa han? De har hittat den, eller hur? Gubben alltså. Fan. Helvete. Men dra åt helvete. Anders Kärring var ute med hunden och hittat. Nej, för fan, jag klarar knappt att se det. Det är ju någon jävel som har kört på det, tror jag. Och sen slaktat det antagligen. Fy fan, alltså det är... 30 år har jag snart jagat och har aldrig sett något liknande. Men... ni tror inte skulle kunna... röra som en vanlig viltolycka då? Jag menar, det ser lite ut så. Exakt. Viltolycka eller att den har självdött här. Eller det kan ju vara självmord då. Det är ju... Självmord? Ja. är du dum i huvudet? Vadå självmord? Alltså, den är ju slaktad för fan. Det ser du väl? Den har inte dött av depression, nej, eller? Det fattar väl jag då. Du är blind, eller? Nej, jag är inte blind. Jag ser att den är slaktad, men det... Sluta, du billig. Jag tänkte bara. Alltså, det kan väl vara några smågnagare eller något som har varit fram och ätit på den. Sluta nu. Lägg ner nu, billig. Ja, förlåt mig. Nej. Och en sak som är säkert ett jävla klantarsel som har gjort det här. Jag har då aldrig sett något så slarvigt slaktad där förut. Nej, inte jag heller, men ja, man kan ju tänka sig att de hade jävligt bråttom, så att det kanske är därför den är lite dåligt slaktad. Nej, fan bråttom, det inte spelar väl ingen roll. Vadå då? Min treåring där hemma hade fan gjort bättre ifrån sig med en smörkniv än det där jävla klafse. Ja, men de lyckas i alla fall med sitt lilla uppdrag, för de fick med sig köttet. Så att det är någon jävel som sitter med en frys full på älgkött nu. Så. Ja, du... Det där köttet skulle då ju inte jag stoppa i min första tuggan. Det är en sak som är säker. Vadå då? Det är fan oätligt. Va? Alltså det är älgkött. Det är väl bland det finaste som går att få tag på, eller? Det är skitgott. Alltså. Vad fan, har ni fått era jaktlicenser i kinderägg, eller? Va? Va? Ja, men tarmen har ju brustit. Är du? Antagligen på grund av kollisionen. Det är ju kontaminerat, för fan. Det är liksom bajspartiklar över hela jävla skiten. Du kan inte äta det där. Kan ju, om du har otur så dör du. Ja, där det. Ja. Ja, det, jag visste ju om det, men... Så herregud. Ja, vi får erkänna. Bara, vi får krypa till korset och säga hej, vi gjorde det. Det var vi som mördade älgen. Fan, alltså det finns inget annat sätt att göra det på. Nej, ta och lugna ner den. Fan, tvingar du mig att göra det för? Ta det lite piano. Vi får ta och tänka till här nu bara. Okej, men så här då. Om vi säger att det var en olycka. Det var en olycka. Alltså älgen sprang mot bilen. Vi kom åkandes. Det fanns inga andra alternativ. Schmack. Och så fick vi en smäll i huvudet. Och, alltså vi fick chocktillstånd. Totalt. Vi minns ingenting av vad vi gjorde därefter. Ja, men visst. Vilken jävla lysande idé. Här kom du på den nu.
Det kommer de ju garanterat köpa. Visst, det är inte så jävla dumt ändå. Det kan gå. Alltså, det är vilken jävla bra idé. Det kan vi, vi säger att vi liksom åkte där ut på grusvägen och så pang, boom, körde vi på fanskap och sen slaktade vi upp hon. Ja. Och la hon i bagageluckan. Exakt. Och så fortsatte vår lilla psykos ner hit i gården och så liksom öppnade vi vår lilla frysbox och la ner ja, den där bara. Exakt, ja. Psykos, där har vi det, Leif. Snyggt. Det är så vi får säga det. Det är så gud förbannat. Hör du inte hur fan det låter? Vad fungerar inte, alltså liksom de här två hjärncellerna du har, prata inte om med varandra överhuvudtaget. Ja, jag försöker bara komma på någonting här. Ja, lägg av med dig då. Ja, alltså tänk om någon får syn på bilen. Någon från jaktlaget eller från byn. Om de får se som den ser ut nu, alltså då är det kört för oss. Kack och pej då. Vänta, vi får pausa en stund, Vad säger du? Vadå pausa? Ta i här, Billy. Alltså, jag håller på att skita ner mig. Det känns som att jag ska skita ner mig varje gång jag tar i. Alltså, det är något fel i magen på mig. Alltså, skärp dig nu. Hör du det? Det kommer en bil också, Billy. Ta i! Fy fan, det var nära ägat. Alltså. Fy satan, du. Men skete ner på riktigt? Ja, eller ja, lite grann. Alltså, jag är helt lös i magen, vet du. Men snälla, Bill, du är för fan 30 plus. Har du inte lärt dig hur analhålet fungerar? Va? Ska vi behöva köpa in blöjor i hushåll? Eller ska vi behöva lägga pengar på det? Nej, men du hörde ju vad de sa. Om köttet och bakterierna där. Alltså det är något fel i köttet. Herregud, det är väl för fan inget fel på köttet. De där två jönsarna vet inte vad de pratar om. Jag vet hur man slaktar en älg, Billy. Usch. Jag snackar med Hass och Jim från de andra jaktlagen. Ja, hade de hört något? Nej, ingenting. Än. Ja. Och som ska höra sig för. Och så sa vi att vi skulle träffas imorgon. Se om vi fått fram då. Så jävla konstigt att ingen har hört eller sett någonting. Alltså. Men du, så den har gått 22 000 sa du? Japp. Men det är ju lång mil. Så att, jag menar, det blir så. Jag pendlar fram och tillbaka till Luleå. Så att, det är skonsamt. Jo, men den är ju fin. Ja, ja. Och vinterskorna är i liv i fortfarande. Ja, de har gått en säsong. De sa på aluminiumfälg, de är fina. Vad är det för buckla du har här då? Lägg av, jag har ingen buckla. Snackar du om? Jo, du. Jag försöker inte. Ja, det här ser ut som någon råkar backa in med dragkroken, Nina. Ja. Du kunde inte låta bli, eller? Du var tvungen att backa in i min bil. Backa in i din bil? Va? Utanför skjutbanan. Vad fan tror jag är dum i huvudet? Det är liksom stor buckla på sidan av bilen. Vem skulle annars vara, liksom? Jag har inte en aning. Nej. Det kan väl fan vara vem som helst, Tony. Alltså, vi är väl inte de enda som har en bil här i kommunen. Okej, så du tänker inte erkänna, eller? Jo, jag hade gärna erkänt om det hade varit jag. Men nu är det inte, så att... Sorry. Mm. Men var är Volvon då? Ha? Jag menar, vi kan väl kolla på dragkroken. Jag skulle inte bli förvånad om det finns lite lack kvar på den, menar jag, från min bil. Ja, fast ha? Det blir lite svårt för att... Okej, okay, varför blir det svårt? Ja, vi har sålt den. Vi har sålt bilen, så att... Nej, det är slut toapapper! Ja! Okej, så ni har sålt rishögen, menar du? Den som ni har haft hela livet, den har ni helt plötsligt sålt. Det är väl jävligt lägligt, eller? Alltså, det är väl inte olagligt att sälja en bil? Nej! Hey! Ja, jag kommer! Alltså, sorry, jag måste gå in. Vi ska ju träffas alla imorgon, hörde jag, så vi syns väl då. Ja, men gå in och torka lillebror i stjärten. Vi ses vi imorgon.
Gör det. Precis. Ja. Sånt bilen, ja. Det är så stor ryggling. Ja, men... Vad fan, Billy! Va? Du skiter mig rakt i ansiktet. Ja, men vad fan? Håll tätt. Du har allt. Jaha, hörni, då har vi kollat runt och hört oss för. Och ingen har hört någonting, eller? Inte ett ord. Vi har kollat med alla grannar och allting. Ingenting. För jävligt om det här ska gå obemärkt förbi, tycker jag. Och jag håller med, jag tycker det är bedrövligt alltså. Men det är som jag sa förut, jag tror fortfarande att det är någon av de här jävla tyska turisterna. Nej. Tyska turister. Ja. Fan, Leif, du är den största mytoman jag träffat, tror jag. Fan, snackar man den mytoman? Jag gissar för Bill och Bull här cyklar omkring på en jävla tandemcykel hela dagarna. Mm? Ja, de har sålt bilen, eller vad var det? Exakt. Vad fan menar du? Ja, vad menar du? Ja, inte vet jag. Vi tycker väl om att umgås. Exakt. Tillsammans och motionera. Då är det jättebra, den tandem. Ja. Jag var inne i deras lada. Var du inne i våran lada? Mm. Där ni har gömt bilen så man inte ska se den. Vad fan säger du? Vad gör du i min lada? Hela fronten är helt förstörd. Det är ju liksom älghår, älgblod överallt. Ja, alltså nu räcker det, Tom. Stå inte här och ljug. Är det sant det här, Leif? Det är klart som fan att det är sant. Hela frysen är för fan full av nypackat jävla älgkött också. Alltså, stopp och belägg nu. Nu, vet du vad jag tycker är obehagligt? Va? Det är typ det obehagligaste jag har varit med om. Det är att han har flyttat hit. Och går runt och smyger runt som en liten spion i folks egendom. Nej! Lägg polisen bakom! Nej, jävlar! Min bror! Släpp min bror! Släpp mig! Låt! Vill du slå honom på djuren? Slå honom på djuren! Nu skiter på det, eller? Va? Va? Vad fan? Nej, men Leif. Oh, fuck. Det är chokladglass. Ja, den är i bakfickan, den smälte. Jag glömde ta ut den. Det är... Det flög en fågel rakt genom berget, genom mil av frusen sten. Vingarna slog i graniten, ett förunderligt fenomen. Det är inte okej där, fattar ni. Det är helt jävla oacceptabelt. Ja, vi är verkligen ledsen, Micke. Jag tror att det är dags att ni tar en paus ifrån jaktlaget. Ni kan komma tillbaka nästa säsong. Men nu vill jag fan inte höra någon mer jävla tokerier som involverar er två. Är det klart? Yes. Lugnare vatten. Lugnare vatten. Lugnare vatten. Makligare sjö. Åh, fy fan vad det luktar. Ja, det var det köttet. Fan, skulle vi äta något mer av det här så hade vi fan fått binnikemask för resten av livet, tror jag. Ja, det är bara slänga åt kråken. Fy satan. Borde bara erkänt egentligen från början. Kanske vi hade fått vara kvar i jaktlag i alla fall. Ja, men han är inte så jävla långsur. Micke, han kommer nog mjukna upp om ett par veckor. Det är värre med parasit, Tony.
Han är så jävla störd så får han inte snoka och hålla på överallt. På tal om Tony, kolla. Det är idiotens bil. Är det hans bil? Ja. Vad fan han parkerar här ute för? Ja. Jag vet inte. Det är hans bil. Tänk att han blev så jävla sur för sån här liten buckla. Herregud alltså. Ja, men det är helt sjukt. Ja, men det är någon fel i äggskallen där inne alltså. Men du, fan, bilen är olåst. Jaha. Fan, ska vi ta och spela med ett spratt? Ett spratt? Ja. Ja, eller ska vi det verkligen? Alltså, vi har haft mycket problem, Leif. Det är jo, inte så smart. Jag vet. Men inget allvarligt. Vi tar och så lägger vi ut handbromsen och så puttar vi upp bilen här uppför backen och så bakom kröna. Fan, går runt och leta. Det är i och för sig ganska kul. Eller hur? Satan vad han skulle leta innan han hittar den. Ja, kan han gå runt här och se dum ut, den där flintskallen. Exakt. Fan, det är kul alltså. Ska vi det? Ja, fan, vi gör det. Det är oskyldigt. Vi kör. Ja, men fan, drar ur handbromsen då så puttar vi upp skiten. Yes. Nej, vänta, det lutar bilen. Dra i handbromsen igen. Vänta, bilen, det lutar. Alltså, helvete, det lutar för mycket. Vi får avbryta. Ja? Dra i handbromsen. Ja, ja. Jävlar! Nej! För långt åttan! Jag tryck av från min sida, för helvete! Nej, men jag kan, jag tar i, för fan! Nej! Jag tappar den! Herregud. Okej. Dra arslet för ögat. Det var inte så bra, Billy. Vad ska vi göra? Vad fan var det som var? Ta ditt bil! Fan, nu kommer Micke. Tjena! Hej. Tja. Det är min bil. Vad fan? Vadå din bil? Ja, det är min bil! Vad fan har ni gjort? Alltså, fan, vänta här nu. Alltså, jag håller på att få en psykos i hjärnan, tror jag. Alltså, det är väl för fan ändå Tonys bil, eller? Ja, exakt. Det är Tonys bil, det här, Micke. Det är min bil, era jävla stolpskott! Jag har precis köpt den av honom. Okej. Okay. Oj då. Det var inte så bra, kanske. Han är inte ens försäkrad. Nej. Fan, sorry. Men, Micke, det var... Det var inte meningen. Nej. Helt enkelt. Det var en olycka. Vi kan ta hem den och lägga några ris i den. Kanske exakt. Sätta hårfönar i sidorna genom fönstren. Ja, eller om du kan ju ringa försäkringsbolaget också och teckna en sån försäkring lite snabbt. Jag tror en drulle hade nog funkat, det hade tagit det. Tror jag. Det hade. Så. Alltså, vi kan ju ringa om du vill, om du känner att du inte orkar nu. Ja, och så står vi för självrisken då, såklart. Hey! Fuck! Jaha. Sitter man här, äter potatis igen. Utesluten i jaktlaget på livstid, förmodar jag. Det är roligt. Ett sista skoj, vi flyttar bilen, det är helt ofarligt. Och tjena.